Hjalmarsson och ska leda det här samtalet som vi kallar punktskrift. Har alla fortfarande möjlighet att uttrycka sig skriftligt? Med mig i samtalet så har jag Ann Jönsson som är journalist och utredningssekreterare på regeringskansliet. Anna Bergholtz som är journalist och föreläsare och författare. Och Sara Shamlo Ekblad som är författare, skrivpedagog och punktskriftslärare. Och jag själv arbetar som utbildnings- och utvecklingsansvarig inom IRIS-förvaltning och har arbetat som punktskriftslärare under många år och är litteraturvetare i botten. Men då kör vi igång. Och min första fråga till er, det är då om ni skulle kunna berätta lite om ert förhållande till punktskrift och hur ni använder det. Vill du börja, Ann? Ja, det kan jag göra. Allra först, tack för att jag får vara här. Och jättebra att vi får tillfälle att prata om det här viktiga ämnet. Jag ser ju lite grann, ungefär 5% brukar man säga. Så att jag kan liksom orientera mig. Och jag kan också läsa vanlig, det som vi brukar kalla för svartskrift, på väldigt nära håll, ett par centimeters håll. Och mitt förhållande till punktskrift, det har varit lite grann som typ av- och på-förhållande kan man säga. Men nu är vi nog fast i varandra, eller vi är det. När jag var barn så gick jag på Tomtebodaskolan som ju då var en internatskola för synskadade barn. Och då när man såg så här lite som jag gör så var det självklart att det var bara punktskriften som gällde. Så jag lärde mig punktskrift som barn. Men jag lärde mig också samtidigt, eller lite före det, att läsa vanlig skrift. Bara för att mina föräldrar och jag, eftersom vi bodde långt ifrån varandra, och jag bara kom hem på loven att vi skulle kunna brevväxla med varandra. Så jag hade båda. Men när jag kom till blindskolan då, så var det bara punktskrift. Och jag tappade ganska mycket av det här vanliga. Sen när jag började i min hemskola efter 5 år, då var jag så inriktad på att bli som en seende. Jag var nästan besatt av det. Jag övade så att jag skulle bli snabb på att läsa vanlig skrift. Och sen släppte jag punktskriften då. Och det är egentligen först i vuxen ålder som jag har tagit tillbaka punktskriften igen. För att jag känner att jag klarar mig inte utan de här båda. Punktskriften är min trygghet att kunna ha i jobbet, att kunna kryssa mellan de här båda. Så att jag rör mig ledigt mellan de här båda. Och använder punktskrift ganska mycket faktiskt i min vardag. Mm. Och du då, Anna, hur är det med dig? Jag var ju seende fram tills jag var 24 år. Och sen förlorade jag ju synen ganska så fort. Och då fick jag ju lära mig punktskrift. Och det var ju jättejobbigt i början när jag liksom inte varken kunde se så att säga vanlig svartskrift och jag kunde inte punktskrift. Och jag spelade in, jag kommer ihåg, jag spelade in så här telefonnummer och saker jag skulle göra och handla och sånt på så här diktafon. Och det var jättejobbigt och jag kunde liksom inte veta vilka CD-skivor jag hade och vilka videofilmer jag hade och så. Men i alla fall så fick jag ju lära mig punktskrift då och det var ju jättejobbigt i början. Men jag var väldigt motiverad för att jag insåg ju att jag behöver det här för att kunna jobba. Mm. Så att ja, det var tufft. Jag kommer ihåg mitt första jobb också, då hade jag inte haft punktskriften så länge. Jag gick hem och grät. Jag satt och jobbade som programledare på Utbildningsradion då. Punktskriften, det var jättekämpigt. Jag gick hem och grät nästan varje dag. Men det var också bra att jag var tvingad i mitt jobb också att använda det varje dag. För jag förstod också att det är så här det kommer vara nu. Ja, precis. Vi kommer återkomma lite mer till hur ni använder punktskriften i tillsammans med andra medier och så. Men Sara, hur är det med dig och punktskriften? Och jag använder punktskrift jättemycket. Det är ju mitt skriftspråk. Så först när jag hörde frågan så tänkte jag, vänta, vad är det för fråga? Den är så självklar att det är mitt skriftspråk. Och det har det varit sedan jag var 10 år. För jag är också född seende. Men när jag började skolan så började jag förlora syn och lärde mig då svartskrift och storstil.
Men det var ganska jobbigt för jag var ljuskänslig och jag lärde mig förvisso att läsa och skriva snabbt. Men det kunde variera från dag till dag hur mycket jag liksom orkade läsa så för att ögonen sa ifrån. Och så kom jag också väl första gången jag träffade en annan ung person som läste punkt. Då var jag 9 år och var på ett läger för barn med en synnedsättning. Och jag tyckte hon var så cool och hon läste med händerna. Och jag kom till skolan på hösten, för det var mellan 2:an och 3:an. Och så sa jag att det här vill jag också lära mig. Och det var inte så traumatiskt eller liksom jobbigt att lära sig. Jag var så motiverad för att jag skrev redan mycket och jag ville fortsätta skriva. Och så har det fortsatt i mitt liv, att punktskriften är förutsättningen för mig att ha ett skriftspråk. Mm. Men hur använder du till exempel punktskriften i förhållande till andra medier som tal och sådär? Svartskrift är väl kanske inte så aktuellt för dig, men kombinerar du det på något sätt, Sara? Lite gör jag det. Alltså det är framförallt punktskrift jag använder. Jag läser mycket och då läser jag punktskrift om till exempel boken som jag vill läsa finns på punktskrift. Och om det är bok jag som inte finns på punktskrift och som jag ändå vill läsa så läser jag den på talbok och så ber jag att den ska tryckas på punktskrift också. Och på datorn så läser jag i princip bara punktskrift. På min telefon så blandar jag lite. Om jag är ute på språng så kanske bara använder talet. Och sen så har jag en display till telefonen också, men den är förvisso lite, men det blir ändå en sak till att ha med sig. Mm, precis. Så mycket jag kan så väntar jag då på att svara om jag ska skriva längre meddelanden tills jag kan skriva punktskrift. Mm. Men Ann, du kombinerar, hur många medier kombinerar du med tal också, eller hur kombinerar du medierna? Så. Nu har jag faktiskt börjat ta in mera tal och det har att göra med att alltså de jobb som jag har haft på senare år, eller kanske alltid har haft egentligen, har inneburit mycket läsande. Och jag jobbar ju i en statlig utredning nu i regeringskansliet och det är väldigt mycket texter där. Och så då har jag ju datorn och då har jag ett förstoringsprogram så att allting som jag ser som andra skickar till mig förstoras typ 16 gånger. Och när jag sen liksom nöjesläser, då blandar jag mellan den vanliga tryckta texten då. Men det är ganska ansträngande och så. Jag får kämpa med den. Och så sen så läser jag också en del litteratur, alltså på ljud. Och det har kommit lite senare för att egentligen så föredrar jag och på något vis ha orden framför mig. Alltså, men det är mycket när orken tryter så tycker jag ändå det är skönt att ha ljud. Så. Men läser du böcker i punktskrift också eller hur använder du punktskriften? Nej, jag använder faktiskt mycket punktskrift i jobbet. Alltså när jag typ ska ha anteckningar med mig ut. Typ om jag ska göra intervjuer, om jag ska ha presentationer. Alltså så fort jag ska agera någonstans där det inte är mitt kontor. Ibland brukar jag skämta och säga så här att jag är seende inne på kontoren men jag är blind så fort jag lämnar huset. Jaha. Bara för att på något vis beskriva vilket medium jag då använder. För att, och det är samma om jag går på något möte. Alltså typ i vår organisation i Synskadades Riksförbund så kan jag ju använda punktskrift. För att jag behöver ju aldrig vara beroende av vilket ljus som finns. Nej. Så. Så att, men det här med, egentligen är ljudet det är ju det senaste som jag har tagit in faktiskt. Mm. Men du är verkligen allround kan man säga. Du kan använda allt i stort sett. Ja, jo. Praktiskt. Mm. Men Anna, du sa ju det här att det var kämpigt när du började lära dig punktskrift. Ja. Och det är ju sånt som man ofta hör av personer som ska lära sig i vuxen ålder. Men hur är det med punktskriften nu? Hur samspelar de olika medierna för dig? Jag läser ju inte så fort, så att sitta och läsa en bok, det gör jag väldigt sällan. Mm. Då är det i så fall korta texter, utan jag lyssnar ju på ljudböcker och talböcker. Men däremot så använder jag ju punktskriften jättemycket i mitt jobb. Jag har ju mycket manus som radiojournalist och mycket manus när jag är ute och föreläser och modererar konferenser och så. Jag skulle aldrig klara mig utan det. Och sen är det ju väldigt mycket så också att man tappar ju stavningen när man bara lyssnar hela tiden. Så jag har också en punktskriftsdisplay som är kopplad till min dator där jag både använder då
tal och punktskrift. Mm. Men jag får ju också upp då, på punktskrift då, hur saker och ting stavas så jag kan gå tillbaka och kolla och sådär. Och det är superviktigt för man tappar det väldigt fort. Ja, sagt. Mm. Precis. Det känner ni igen, hör jag. Ja, men, ja, men det är verkligen en viktig poäng tycker jag. Mm. Så. Ja. Mm. Mm. Alltså, någonting som man ju väldigt ofta får höra det är ju att punktskriften har spelat ut sin roll, för nu finns det ju så mycket digital teknik och datorer och mycket finns på talbok och så. Och det är ju inte människor bara man möter allmänhet och sådär, utan det är också en uppfattning som man kan få från myndigheter eller på olika sätt. Vad säger ni om det? Vad säger du om det, Anna? Du får börja. Jag var ju inne på det precis nästan, ja, det här precis. Med att en viktig sak är ju det här med stavningen. Ja. Och jag menar, du kan väl fylla in sen, tänker jag, Sara. Men alltså, det är ju vårt skriftspråk. Mm. Och jag tycker det är ganska skrämmande också när man tänker så. Vad ska vi förlita oss på tekniken? Och vem ska tala om för oss att vi bara får göra på ett visst sätt, liksom? Mm. Så sen om man liksom, det finns ju en del som väljer bort punktskriften också. Men det kanske också handlar om att ja, det finns mycket teknik och ljud och sådär. Men hur mycket hjälp har man fått att lära sig punktskrift, ja, och vilket stöd har man fått i det? Och så, det är ju också en fråga. Mm, precis. Ja, Sara, Anne, ville du komma in först? Nej, du, Sara. Du får börja. Ja. Jag håller verkligen med om stavningen och se hur texter skrivs. Och jag tror att det är bra att kunna ha valmöjligheten också. En del kommer använda punkt jättemycket och en del kommer kombinera det. Men kunna välja vad man vill använda. Det har verkligen inte spelat ut sin roll. Och punktskriften går att använda med tekniken också. Det finns en massa punktdisplayer. Mm. Jag tror att det är jättemycket... Att det som brister är mycket kunskapen i att utbilda punktskrift runt om i landet, på syncentraler och så vidare. Att det är mycket lättare att förskriva Daisy-spelare för att lyssna på talböcker än vad det är att undervisa i punktskrift. Det är jätteviktigt. För om tekniken nu är så bra och kan ersätta skriftspråket punktskriften, då kan man ju ta bort svärskriften också. Ja, och det skulle man ju aldrig någonsin diskutera ens en gång. Nej, men precis. Och jag blir så upprörd när det här kommer upp. För att jag tycker att man ska se det här och prata om det här som en läskunnighetsfråga. För det är precis det handlar om. Det är inte en teknisk fråga, utan det är en läskunnighetsfråga. Och överallt i samhället, alltså när man diskuterar skolan, när man diskuterar arbetsmarknad, möjlighet att få jobb och den typen av, och det här med att komma in i samhället, att ja, men liksom leva ett liv och utvecklas, så framhålls det ju alltid det här med vikten av att kunna läsa. Det är viktigt för barn att läsa, kunna läsa. Det är viktigt att kunna uttrycka sig. Varför skulle inte vår läskunnighet vara lika viktig? Alltså man reducerar det här till en teknisk fråga. Och jag tycker att man ska se våra möjligheter, eller vårt läsande och vårt skrivande är lika mycket värt som andra gruppers eller människors. Men det är när man börjar på något vis prata om det i andra termer så tappar man ju kompassen på något sätt. Som ju egentligen där riktningen måste vara allas rätt och möjlighet att få både ett skriftspråk och eller att kunna uttrycka sig i skrift och att kunna läsa. Så. Mm. Ja, jag tänker ju att ibland så pratar vi om att ju mer digitalisering det kommer, desto viktigare blir punktskriften, för att man kommer att behöva använda den med en display till sin dator eller på olika vis, och just det här med stavningen. Så att det är kanske snarare så att den blir viktigare än mindre viktig också. Jag jobbade ett tag på syncentralen med att undervisa unga personer i deras tekniska hjälpmedel. Och då blev det så tydligt att de barnen som använde både punktskrift och tal hade mycket, mycket lättare att navigera också på internet. Och det fanns sidor som var jätteotillgängliga med talsyntes.
Och som plötsligt funkade jättebra. Ja, men testa punktskriften då. Mm. Den visar mycket mer. Och det är också mycket lättare att redigera text om man har punktskriften. Mm. Och klara av sina studier också. Mycket lättare. Precis. Ja, nej, och som ni var inne på att ingen skulle vilja ta bort svartskriften eller möjligheten att kanske krafsa ner något med en penna som man får veta i farten. Och det är kanske samma sak med punktskriften, tänker jag. Mm. Vi har ju varit inne lite på det här med om man får lära sig punktskrift eller inte. Synskadades riksförbund SRF gjorde en enkätundersökning till alla landsting för 2 år sedan. Och där så framkom det då att alla syncentraler utom 2 i landet, och syncentraler är den del av landstingen där man som synskadad får sin rehabilitering. Det kanske inte alla i publiken som är helt bekväma med den terminologin annars. Men alla utom 2, de svarade att de genomför egen utbildning i punktskrift. Och... men de kommenterade också att det främst så handlade det om väldigt grundläggande utbildning. Och några av de mindre syncentralerna kommenterade att det inte alltid finns behov eller önskemål från brukarna. Och ett par av dem svarade också att man just nu inte har någon personal som har en kompetens så att de kan erbjuda någon punktskriftsundervisning. Ungefär hälften svarade att de kunde bekosta utbildning i punktskrift hos någon extern aktör som en folkhögskola eller så. Och en del andra, de tyckte att de hade inget behov av och de hade så pass bra själv. När det gäller barn så finns det ju ingen laglig rätt att lära sig punktskrift. Och det är ju ett av SRFs krav att den rätten ska finnas i skollagen. Så vad syncentralen kan göra då, det är ju att man kan försöka inspirera vårdnadshavare och så och berätta om vikten av den här taktila läsningen och punktskriften. Hur ser ni på den här möjligheten att få lära sig punktskrift idag och vilka behöver punktskriften? Tycker ni? Vem vill börja? Vill du börja den här gången, Ann? Ja, alltså dels så tycker jag att det är självklart det här kravet med att man ska kunna få lära sig punktskrift i skolan. Att det är ett viktigt krav som Synskadades riksförbund driver. Och sen menar jag också då att i det som man pratar om rehabilitering, alltså precis det som Anna berättade som hon var med om, att bli synskadad som vuxen, att det ska vara självklart att man ska kunna få möjlighet att lära sig att läsa och skriva. Jag tycker att det är fullkomligt bedrövligt att inte det är på det sättet. Sen tror jag också att det är viktigt, det som Sara har berättat, att man, alltså när man är precis i starten, att man får träffa andra som använder punktskriften. För att precis... det här med att det kan vara motigt i början och det är ett helt nytt sätt. Att faktiskt få möta människor som har glädje och nytta av det och där punktskriften betyder mycket i ens vardag. Sen vill jag bara liksom slå ett slag för det här med att kunna lära sig punktskrift när man ser lite grann som jag gör. För att ibland så sägs det att punktskrift är bara för människor som är helt blinda. Jag tror ju att det är... att det är en otroligt stor hjälp. Jag kan bara gå till mig själv, alltså den här tryggheten att faktiskt kunna behålla gärna 2 skriftspråk när man ser lite grann. För att det ger en så mycket mera möjligheter att också få möjlighet att lära det här när man ser lite grann. Att det är inte bara någonting som man ska ha när synen helt har försvunnit. Sara, du var ju inne på att du har jobbat bland annat på syncentral som punktskriftslärare och sådär. Vad säger du om det här med möjligheten att lära sig punktskrift? Du har varit lite inne på det hittills, men... Ja, där var jag IT-pedagog, men jag har jobbat på folkhögskola också som punktskriftslärare. Och jag tycker att det här kravet är jätteviktigt, att barn ska ha rätt att lära sig punktskrift. Och även vuxna
ska ju ha den möjligheten. Och jag tänker att det handlar jättemycket om hur man presenterar punktskriften också. Det kommer jag ihåg från när jag var liten och skulle lära mig att då presenterades det som att det var något svårt. Det här kommer ta jättelång tid. Och det är jätteindividuellt. Men det är synd att oavsett att börja med att säga att det här är något jättekomplicerat. Mm. Och att det är väldigt grundläggande för många syncentraler tror jag kan ha att göra med att personalen som undervisar kanske inte kan så mycket mer själva än det mest grundläggande. Jag har undervisat till exempel lite grann i musiknoter i punktskrift när jag jobbade på syncentralen. Och det tror jag extremt få kan. Och det är jättebra om man håller på med musik. Att kunna musiknoter i punktskrift till exempel. Och det är väldigt få som får lära sig idag, tyvärr. Vad säger du, Anna, när du ska också få kommentera den här frågan. Men du, som också, var punktskriften något komplicerat du blev erbjuden? Eller var det lustfyllt när du började? Jag hade ju turen att när min syn försvann. Mm. Och det gick ganska fort. Då jobbade jag faktiskt på Synskadades Riksförbund. Så att jag hade ju fått fantastiska förebilder runt om mig. Jag såg ju hur de använde punktskriften i vardagen. Och jag förstod ju själv att jag måste ju lära mig det. Att det kommer ju ta så mycket mer energi om jag inte har punktskriften i mitt liv. Mm. Och det är ju sådana här saker. Det handlar ju inte bara liksom om att man ska kunna läsa eller skriva. Alltså, kunna ta fram en kryddburk i skåpet när man lagar mat istället för att stå och lukta på det. Mm. Det tar ju jättelång tid. Jag är inte så bra på kryddor heller. Men det kan man läsa på en hissknapp. Ja, precis. Det är definitivt. Och jag tänker att, men det var ju, jag kommer ihåg liksom när jag var liten, för att jag blev ju, fick ju synnedsättning som barn redan, och då var det ju mycket diskussioner. Jag tänker på Ann med ditt då, att det var ju diskussioner. Nej, jag skulle inte lära mig punktskrift då igen, för det skulle man ju inte göra för man blev blind. Mm. Och det, jag vet inte om jag riktigt helt håller med om det. Man kanske ska liksom ändå, när man ser att man har en ögonsjukdom, det såg man ju i mitt fall, synen blev sämre och sämre. Mm. Jag menar, när den dagen kom, när jag plötsligt inte såg någonting alls, det var nästan som att jag blev analfabet. Mm. Så att, och det var ju hemskt, för att det, alltså just liksom, att skriva och läsa, det har också alltid varit en stor passion i mitt liv och det jag ville jobba med. Mm. Och jag menar, alla gör ju det, skriva och läsa, det måste vi ju kunna göra. Om du nu inte hade jobbat på SRF just då, tror du att du hade vetat hur du skulle få tillgång till att lära dig punktskrift då? Jag vet inte, men jag har ju en klok mamma som jag tror hade nog, alltså vi har ju pratat om det hemma sedan jag var barn. Mm. Men det är tveksamt och jag vet ju inte riktigt hur det är idag. Jag hade ju turen också att jag fick en bra rehabilitering. Nu är det ju här 18 år sedan jag blev blind. Och jag fick ju väldigt bra punktskriftsundervisning. Och visst, du var inne på det innan där, hur du liksom presenterar Sara. Visst, det tog ju tid i början och det är svårt. Det är klart, allting är ju svårt när man ska lära sig lära något nytt. Men samtidigt så kommer jag ihåg liksom, alltså, ja, det var svårt i början. Sen helt plötsligt, jag tror lite som när man började läsa när man var barn. Mm. Man knäckte den där koden och sen är det bara wow. Ja. Så att, ja. Ja, det hade jag en punktskriftselev. Vi hade kämpat länge och sen helt plötsligt så säger hon med en sån lycka så sa hon, men det står ju al här. Mm. Alltså, det går inte att beskriva den känslan. Nej. Det finns ju möjlighet att chatta med oss här, så att, har vi fått några publikfrågor eller kommentarer? Inte än. Inte än, nej, men då kör vi på själva, eller hur? Ja. Ni har ju lite grann varit inne på det redan, men hur tror ni att livet skulle se ut utan punktskrift? Ni får själva bestämma vem som ska börja. Jag tror att jag skulle bli otroligt mycket mer beroende av människor omkring mig om jag inte hade punktskrift och inte kunde läsa själv. Men bara en sån liten sak som att det är punktskrift nu i alla flesta hissar är jätteskönt att kunna veta. Nu trycker jag på våning 2. Jag kan själv titta, jag behöver inte fråga någon. Ja, men vilken knapp är det här? Eller det här medicinförpackningar, att det står punktskrift på. Mm. Även om det är ett problem att
allt för många apotekspersonal klistrar över punktskriften. Ja, det får jag alltid. Det är tyvärr ett ganska stort problem. Mm. Och det blir ännu större problem när ibland hon frågar om de kan byta ut mediciner mot någon billigare medicin. Och så klistrar man över halva och då vet man inte riktigt, vänta, vad heter den här då? Ja. Mm. Om man har flera dessutom, vilken ersätter vilken? Mm. Det är mycket mer beroende, helt enkelt. Mm. Och riskerar att bli analfabet. Mm. Ja, det har ju kommit mycket på så vis just det här med till exempel medicinförpackningar och sådär som underlättar vardagen. Men hur tror du att ditt liv skulle vara utan punktskriften, Anna? Nej, men jag tror inte jag skulle kunna jobba så på det viset som jag gör idag. Alltså, typ stå och vara trygg i det här, känna självförtroendet, att föreläsa eller moderera en stor konferens. Och jag kan faktiskt säga det att jag har föreläsarkollegor som har sagt till mig flera gånger, jag skulle också vilja ha punktskriften, för du står ju och tittar på publiken. Och har liksom ögonkontakt fast jag inte har det egentligen. Ja. Det är ju enorma fördelar. Verkligen. Mm. Det är en ny nisch kanske. Börja utbilda. Ja. Man kan starta med det efter det här. Vad säger du, Ann, som ju då som vi har pratat om, du som är så pass, ändå har fler medier också. Mm. Hur tror du att ditt liv skulle vara utan punktskriften? Jag svarar väldigt likt Anna, tror jag, att det skulle vara mycket otryggare. Jag brukar ibland när jag får frågor om det här eller när jag pratar om det här och mitt förhållande till punktskrift och till den tryckta, den svarta skriften, säga att jag på något sätt så har jag känt mig lite grann som en migrant som när jag skulle lämna internatskolan och Tomteboda så ville jag ju bli seende. Och det är ungefär som det här med att man lämnar sitt land och så ska man gå in i det andra landet, det som man kommer till. Och så för att passa in där så släpper man allting, sitt språk, sin kultur, sitt allt. Och så sen så går det rätt bra i det här nya också. Men det är ju någonting som på något vis ändå saknas hela tiden och det är den här botten på något sätt, tryggheten då. Och det är det som jag tycker med punktskriften att jag skulle nog inte heller kunna och inte orka jobba som jag gör nu. För jag är också väldigt ofta ute och håller presentationer och pratar och jag gör intervjuer och jag behöver ha manus med. Mm. Och jag tänkte på, jag har lite sådana här minnen från den här perioden när jag då ansträngde mig för att ha seende. Mm. Och jag gick inte med käpp. Och men ni vet, alltså det här med att man går rakt in i en sal för att man ska ta plats och så blev det kanske inte så rakt eller det blev inte så bra någonting. Och så här. Men då kunde jag, alltså jag var så otroligt nervös innan jag skulle göra någonting, även om det var ganska få i rummet. Det var inte det att det var en jättepublik, men varenda liten grej som störde gjorde att jag på något vis tappade tråden. För att jag hade ingenting att hänga upp någonting på. Och jag kunde få såna här, nästan som typ blackouter. Det hände någon gång så här att shit, vad är jag nu? Och det händer väldigt sällan nu. För att jag kan alltid på något vis, jag har det i händerna brukar jag ibland säga. Så. Och jag har ju också upplevt precis det som Anna sa då. Och någon gång när jag var på någon konferens så var det till och med så att talaren efter mig sa att jag är ledsen men jag kan inte ha samma publikkontakt som hon som var före. Mm. Så att det finns ju vinster, absolut. Mm. Mm. Nej, men det hade varit ett fattigare liv, absolut. Mm. Mm. Nu finns det en publikfråga. Jaha. Och det är, upplever ni att det finns en oförståelse från seende kring hur viktigt det är att saker finns i punktskrift? Ja. Vem vill börja med att svara på den? Anna? Alltså, jag tror att alltså när jag berättar själv alltså, om det här till exempel att nu har jag massa konserver här i mitt skafferi men jag vet inte vad det är för någonting för alla känns likadant men vad bra det hade varit om det var ett punktskrift på. Mm. Alltså, då tror jag liksom att folk, just det, ja. Alltså, nej, det är nog svårt att förstå. Jag vet inte riktigt mer vad jag ska säga på det. Men alltså, det är ju också det här
att om man är iväg, man kanske är den enda som är blind och man behöver liksom programmet eller det som ska pratas om under dagen på en konferens, man behöver det på punktskrift och så. Det är ju verkligen inget som är naturligt utanför funktionshinderrörelsen, skulle jag säga. Nej. Jag vet inte vad ni andra säger. Nej. Det är ju, man får ju oftast förklara och berätta och vad man önskar. Och, ja. Men jag kan känna lite grann, kanske att punktskriften, jag vet inte om ni håller med, men att det är lite exotiskt på något vis. Alltså, absolut. Och jag tror ibland också att, en faktor bakom att det ser så illa ut som det gör idag med lärandet och möjligheten att lära sig punktskrift, det är på något vis att det här inte är riktigt på riktigt. Mm. Alltså att det har inte blivit en sån här typ läskunnighetsfråga, uttrycka sig i skriftfråga, utan det är något lite kul så här, men vad fantastiskt att du gör det här. Och det vet jag ibland på jobbet. Det har hänt, inte så ofta numera, men förr kunde det vara så att jag kunde vara ute och hålla något anförande om någonting, något ämne, vad som. Och alltså sen så kunde det, precis som det är nu då, finns några frågor från publiken. Och då kunde någon räcka upp handen och säga, men är det svårt att lära sig det där? Mm. Alltså att själva, det är ingen naturlig, det finns inte som en läsfråga naturligt i vårt samhälle idag, tycker jag. Mm. Alltså det är skrämmande hur väldigt många knappt verkar veta vad punktskrift är. Att det är, jag håller skrivarkurser och är författare, får frågan så ofta. Ja, det är lyssnar du på 12 veckor då, va? Nej, det är punktskrift och det har funnits jättelänge. Mm. Så jag tycker bra att den här kampanjen finns nu med på Arla-paketen till exempel. Mm. Nu att i alla fall unga nu lär sig vad punktskrift är för någonting. Ja, ibland blandar ju till och med en del ihop punktskrift med teckenspråk. Gud, ja. Har man ju upplevt. Jag tänker på, vi har ju varit inne ändå på såna här saker som har ändå kommit de senaste åren, det här med medicinförpackningarna, att de är märkta, vilket jag som en slarvig typ tycker är jättebra, så jag kan hålla ordning och så. Men vad tycker ni är det bästa som finns med tillgången på punktskrift som finns nu, men och vad är det ni saknar? Vad är det, förutom att allt skulle vara märkt i punktskrift om ni förstår, men vad är det som verkligen, vad känns det som verkligen nu är nästa steg som måste till på något vis? Ja, men alltså, jag var ju inne på det innan, alltså definitivt konservburkar och kryddburkar, sånt som känns likadant. Ja. Sen är det ju sådär, alltså man måste ju komma ihåg väldigt mycket hur saker och ting känns. Alltså shampoo och balsam när det är likadan förpackning, mycket sådana grejer. Och sen är det ju jättebra att det har kommit nu i hissa och sådär. Men sen är det ju lite roligt ibland, för då har man ju tänkt att nu ska vi vara tillgängliga. Och vi slänger upp en skylt här och då ska vi ha punktskriftsskylt under. Men jag menar, vem är uppe liksom och klättrar och känner på väggen? Precis. Så att man behöver liksom tänka till också hur man gör det, när man väl gör det. För det är ju jättebra när man tänker så pass långt att man också tar in punktskriften. Mm. Men det är ju, ja. Ja, kan det vara så att man som punktskriftsläsare ibland man upptäcker inte saker som finns, för man ibland nästan förutsätter att det inte finns? Ja, absolut. Mm. Nu finns det en fråga till här. Ja. Och det är, jag upplever att ungdomar med synnedsättning stavar rätt illa, vilket jag tror hänger ihop med att de hellre använder textläsare. Hur ska vi kunna hjälpa dem att förstå vikten av att lära sig punkt? Ja, det är en fantastiskt bra fråga. Sara, vill du börja svara på den? Ja, träffa punktläsare tror jag faktiskt det är bra där att träffa. För att jag kan mycket väl tänka mig att de här ungdomarna har fått föreställningen om att det är krångligt och tar tid och det är stora grejer man ska bära med sig. Och då sticker man ut ännu mer än vad man redan gör. Och motivera att använda punktskrift till det som just den här ungdomen vill ha, att man börjar någonstans, till det den vill ha. Mm. Så gjorde jag när jag undervisade ungdomar att jag började. Att börja med, du kan märka upp kryddburkar. Det kanske inte är det som motiverar en 13-åring. Nej. Utan det kanske är, du gillar att läsa Harry Potter fanfiction. Mm. Och då kanske är det roligare att läsa dem på punktdisplayen. Och kanske du skriver själv också, då kan det lättare. Om du har punktskriften också, till exempel. Och sen att det finns fler som kan undervisa punktskrift också, förstås. Mm. Det och sen träffa andra
punktläsare. Mm. Och få reda på alltså, hur mycket som går att göra med det. Mm. Vad säger du, Ann? Jag håller med Sara. Och här tror jag att våra organisationer har en jätteviktig roll. Alltså att träffas. Och att man får träffas över generationer, tänker jag. Jag menar, många unga vill ändå jobba, man vill studera, man kanske har liksom planer för framtiden. Jag kommer ihåg när jag skulle söka in till Journalisthögskolan, så blev jag ganska avrådd från det. Och då var jag ändå i min icke-punktskriftsperiod. Och varför att jag skulle passa in. Men då fick jag ju då höra att men det är så svårt. Och klarar du utbildning så kommer du förmodligen kanske ha väldigt svårt att få jobb. Alltså det var såna här yrkesvägledare som rådde mig till det. Och jag kan tänka mig att det är kanske likadant nu. Att man lätt får ett dåligt självförtroende. Att det här blir nog jättetufft för mig att klara det här. Alltså att man... Och särskilt om man inte riktigt har ett skriftspråk eller ett lässpråk. Mm. Och att man då på något vis alltså får möta både andra unga, tror jag, som kan peppa varandra i sina grupper. Mm. Men också människor som är lite äldre, som har jobbat, som har pluggat, som har liksom haft punktskriften under några år. Jag måste ju säga det, för när jag hade inte varit blind länge, då gjorde jag praktik på regeringskansliet. Då du och han var där som politisk sakkunnig på den tiden. Mm. Och det var så fantastiskt för mig att se det. Att ja, men här kan man jobba. Mm. Alltså, och se det så tidigt också när jag inte hade varit blind så länge. Mm. För jag såg ju där, jag förstod, du hade ju förstoringsskärmar, men du hade ju också punktskriften. Mm. Mm. Ja, så det där med förebilder är så himla viktigt och absolut över generationsgränser. Mm. Jag tror att de här generationsmötena är jätteviktiga. Ja. Mm. Absolut. Och att vi tror jag kanske att du hittar det här lustfyllda i, som du är inne på, Sara. Alltså det här som, ja men det finns ju mycket, till exempel tänker jag spel. Mm. Spela kort. Det kanske man inte lär sig stava så bra på, men man kanske blir en bättre punktskriftsläsare. Men det finns ju andra spel, taktila saker som man kan göra tillsammans med andra som gör att det blir en naturlig del i vardagen på något sätt också. Alltså just med unga så finns det ju en fara att ja, den här synskadade unga ska öva hela tiden för att passa in. Jag har träffat flera som... Ja, men den här ungdomen läser långsamt och de ska sitta på sin rast och läsa i kapp. Mm. Att det är jätteviktigt att få rast och få hänga med sina kompisar också. Och få bara, ja, men bara slöa liksom. Mm. Det är jätteviktigt att det ska vara roligt också. Mm. Annars blir det ju skittråkigt såklart med punkten eller vad det nu kan vara. Alltså gå med käpp. Mm. Och man ska vara någon himla övning hela tiden. Mm. Vår tid börjar rinna ut, så jag har en sista fråga till er. Vad skulle ni vilja säga till någon som lyssnar på det här och är nyfiken på punktskrift? Vad säger du, Anna? Om man är nyfiken på det. Jag har ju många alltså, runt omkring mig som har lärt sig att läsa det med ögonen. Så man faktiskt kan använda det om man har någon som ser. Ja. Om man är synskadad? Ja, om man är synskadad. Eller vad sa du nu? Ja, om man är synskadad och blir nyfiken och tänker... Om man är synskadad? Mm. Ja. Ja, men det är väl lite det vi var inne på, att prata och ta kontakt med någon som använder punktskriften. Mm. Kontakta syncentralen där man bor och se vad som finns. Och kontakta SRF på sin ort. Mm. Skulle jag börja med, om man inte känner någon som man kommer på direkt. Vad säger du, Ann? Vad skulle du vilja säga till den som är nyfiken på punktskrift? Ja, detsamma som Anna och Sara. Ta kontakt med det som finns i närheten. Hoppas att det finns och att det finns ett intresse där. Den här kampanjen nu är ju jättebra som väcker uppmärksamhet. Och så försöka hänga i även om det känns... kanske tufft i början då, för att det hade varit att lära sig läsa den andra skriften också. Att liksom inte ge upp.
Ja, du tänker just att, för det är ju många som kan uppleva att det är svårt i början, men att hitta det här sättet att känna att jag är inte ensam om att tycka att det är svårt. Och det lossnar, det kommer, jag lovar. Och det kommer att vara en sån tillgång i livet sen. Och att det är en sån otrolig frihet. Jag känner också, om jag bara får säga det, för jag har ju också träffat synskadade personer i min ålder som har förlorat den tryckta skriften och som inte har tillgång till punkten och som saknar det här och som verkligen har uttryckt det att det tar så mycket av säkerheten ifrån en att inte kunna ha någonting utav detta. Mm. Så att vinsten är så stor. Och den här kampanjen som vi nämner är en som pågår just nu och där man kan också gå in på Synskadades riksförbunds hemsida och där kan man till exempel få veta hur ens namn ser ut i punktskrift och lära sig mycket mer om punktskrift. Och det finns skolpaket så att man kan också till exempel lära sig lite punktskrift i klassen, i skolan. Och det kan ju vara någonting som är bra både för en klass med bara seende elever eller en klass där någon finns som inte ser, så att alla andra också kan tycka att det är kul med punktskriften. Ja, då vill jag tacka er för den här stunden och också tacka er som har lyssnat. Nästa samtal på scenen härifrån börjar 14.00 och det kommer att handla om äldres trygghet i den digitala världen. Ni kan gärna kontakta SRF där ni bor och ta del av ABFs verksamhet där. Och jag vill också tacka för att jag har fått leda det här samtalet och tacka ABF för det här initiativet att lyfta punktskriften under bokmässan. Det gjorde mig oerhört glad. Så tack alla. Jättebra. Tusen tack.